Björn Skifs syster Rosita träder fram, nu avslöjar hon sanningen. Björn Skifs stora syster avslöjar nu sanningen om deras relation och hur ofta de egentligen syns. Det blir inte så ofta, säger hon till Aftonbladet. Björn Skifs är född och uppvuxen i Vansbro. I hemstaden bor stora syster Rosita Skifs kvar, som jobbat som frisörska länge innan hon nyligen gick i pension. Jag började jobba som frissa som 16-åring. När jag var färdigutbildad köpte jag en salong i Falun, men efter ett år tog jag med mig alla grejer och flyttade hem. Jag öppnade salong i ett rum i huset och fick sedan en lokal på samma gata, så jag har alltid haft nära till jobbet, säger hon i en intervju med Aftonbladet. På frågan om hennes bror Björn ställde upp som hårmodell i sina yngre dagar säger hon: ja, den stackaren har fått stå ut med mycket. Han var försökskanin. Ibland blev det bra, ibland blev det misslyckat, men han ställde upp när jag ville. Vi var aldrig osams. Björn var alltid så snäll. Det är jag som är ättrig. Rosita Skifs om relationen till sin bror Björn, därför ses de så sällan. Idag har Rosita och Björn en fin relation, men de ses inte ofta. Detta då det är drygt 30 mil mellan Stockholm och Vansbro. Enligt Rosita kan det ibland bara bli en gång per år som syskonen sammanstrålar. Det blir inte så ofta. Nu har han jobbat i Malmö hur länge som helst, men det sker åtminstone en gång om året. Det anordnas en årlig rockgala i Vansbro och då är han hemma för att dela ut ett pris. Men de verkar trots detta ha en fin kontakt. Systern berättar för Aftonbladet. I början av karriären var han inte hemma så mycket. Det är han inte nu heller, men vi har en väldigt bra kontakt. Det är tack vare honom. Han ringer var och varannan dag. Det blir väl så när man blir gammal, att man tänker mer på dem runt omkring.